där säger du till alla kvinnor i hovet. Bara riktigt sexigaste. Är det en sån kliché? Det sa du inget om i natt. Inte ska det anstå mig att behöva tala om för kronprinsen att han behöver göra bättre ifrån sig än vad han behövt prestera för andra små kammarjungfruar. Du lyssnar på alldeles för mycket propaganda. Så har man ju själv sett ett och annat. Ska en konungason behöva böna och be för att få audiens hos fröken Månsdotter? Om han går ner på sina bara knän så kan hon säkert tänka över saken. Pressen verkar alla vara på plats. Och pressträffen börjar om någon minut. Erik, är du redo? Ja. Ni kommer komma in härifrån i ordning. Först du, sen Johan, Katarina, Cecilia, Erik. Ja. Här borta är jag. Ja. Sträck på dig. Nej, lyssna för fan. Blicken rakt fram. Slappna av i axlarna. Och le lite, men inte för mycket. Där. Där har vi blivande konung. Slappna av, pappa. Jag är född till det här. Nej, jag har gjort dig för det här. Och sen när jag har gjort mitt tillkännagivande så tackar du ödmjukast För det ärorika uppdraget som anförtrotts mig. dig och din blivande drottning. Som offentliggörs vid en annan Den pressträff. här pressträffen. Vi måste svara på Nedräkning till sändning. Slappna 15, av, du klarar det här. 14, Tror du inte? Le lite, blicken 13, framåt. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kära Sverige. Kära bonde. Kära präst. Kära sjuksköterska, chefstädare, bankdirektör, pensionär, lärare, elev och förälder. Mitt kära Svea rike. Det var inte länge sedan jag, ensam, i frossande minusgrader, skidade igenom ett förfallet rike. När ingen annan vågade. Det var inte lätt. Med vinden piskande i ansiktet och frost upp i skägget. Men trots motgångar lyckades vi tillsammans resa oss och befria Sverige från den danska Kalmarunionen och undgått 100 år till av förtryck och elände. Och i första hand så vill jag tacka er. Förutom er och ert stöd hade det här aldrig gått. Vi har gjort det här som ett lag, en familj. Och ni alla, bonde som adel, har valt att se mig som eran landsfader. Och det är en stor ära. Tack ska ni ha, min kära familj. Jag, Gustav Eriksson Vasa, eran konung och landsfader, står här framför er idag med ett tillkännagivande av en ny reform som ska ta Sverige in i en ny era. En faderfamiljens beskyddare, en förebild hos sina barn och en pålitlig äkta make. Men hur kan jag, en sådan enkel och ensamstående man, leva upp till den förväntningen? Jag ska se till att ni känner er beskyddade och att ni har en förebild ni kan lita på, alltid nära till hands.
Era barn och kommande barnbarn ska sova tryggt i flera generationer framåt. När jag, Sveriges landsfader, skänker er mina egna barn. Jag och mina 9 barn kommer att vaka över er oavsett om ni befinner er borta. Vi kommer att vaka över er oavsett om ni befinner er borta. Vi får hit kartan av Sverige! Kära bror, ni ser nervös ut. Ryggen är i pannan bedrar dig. Egentligen borde jag få hela Sverige. Om inte jag blir hertig kommer jag strypa gubbfan. Ni kommer bli gamla och dö långt innan mig. Du ska vara glad att du får något. Han är ung och förstår sig inte på ansvar. Och därför borde jag få allt på en och samma gång! Hälsa på dig. Jag har paxat Västra Götaland. Från och med denna dag återgår Sverige till att vara ett arvskungadöme. Ett rike där kronan går vidare från far till son. Och med detta ämbete skänker jag er, min förstfödde son, som nu blir Sveriges kronprins och er framtida rättbäck konung. Erik Gustafsson Vasa. Jag tackar ödmjukast för det ärorika uppdraget som anförtrotts mig. Jag är stolt över att fortsätta bygga på det Sverige min far alltid visste vi kunde bli. Under mitt styre ska försvarsbudgeten dubbleras, civilförsvaret ökas och gränserna stärkas. Europa ska se att Sverige inte är att bråka med. Ja, ni hör gott folk hur stort och krävande ansvaret för kronan är. En man kan inte förväntas axla detta stora ansvar själv. Oroa dig inte. Nej, verkligen inte. En applåd för er kommande regent, kronan. Vad får jag? Ja, ni ska inte behöva oroa er att det är slut på landet om en tragedi inträffar där Erik inte längre kan ta hand om er innan han satt en son till världen. Låt mig presentera min näst äldsta son, Johan. Johan, som hertig så är du skydda ditt folk och göra vad som krävs för befolkningens säkerhet. Finland, ni kan vila tryggt när hertig Johan håller Ryssland och Polen på avstånd. Finland, ni är i goda händer. Suomi, olet hyvissä käsissä. Nu är det min tur. Ja, Karl. Ser du kommer få en stor bit av Sverige. Värmland, hälsa på er nya hertig. Inget mer? Du skyddar oss från Norge. Norge är tråkigt! Och så har vi det sista stora hertigdömet Östergötland där... Men fan vad det ska vara Östergötland? Det måste vara mitt. Absolut inte! Pappa, jag vill inte erövra massa berg. Ge mig vänner! Åh, vad kan jag få med? Aj! Sia, älskade lilla, kan du bara lyssna på mig? Här borta ska jag ha mitt skott. Det sitter en drottning på engelska tronen och du blir en bit av Sverige, lite skitunge med storhetsvansinne. Med 700 Mina kanoner! kära döttrar! Se så måna om att tjäna Sverige. Det är med ett tungt faderhjärta som jag har gått med på att de ska få knyta Sveriges allianser utanför vårt lands gränser. Jag har
4 underbara döttrar. Redo att knyta starka allianser ute i Europa för rikets skull. Nej, 7000! Låt mig presentera Katarina. Och Cecilia. Anna. titta inte på mig. Jag citerar. Vi hade lika gärna kunnat bli ersatta av bordslampor och ingen hade märkt skillnad. Slutcitat. Och så lilla Fröken Elisabeth. perfekt. Ska inte lämnas ihop med drottning Elisabeth den första av England? Just det, helvete Magnus! Låt mig presentera Magnus, min yngste son. Nej, inte det. Min näst yngsta. Får jag här på 4 tal? Du som inte ska ta ett enda jävla beslut. Erik är 14. Johan är 3. Karl är 9. Vilket nummer får han? Ha, vilken liten du får. Nej, inte det. Ge hit en historiebok. Det är fler i Östergötland än i Värmland. Va? Orättvis. Här, Magnus är bara Magnus. Magnus av Östergötland. Jag tar den också. Vad har du gjort? Erövrat. Redan i detta nu påbörjas det nya riket. Katarina, min äldsta dotter, har funnit kärleken hos Edsarna och Ostfriesland. Hertig Edsarna. Greve Edsarna och Ostfriesland. I Tyskland. Hoppas att ni måste Och det här ska firas med en stor förlovningsfest. Pappa, sändningen måste Som tydligen Erik är så ivrig i att anhålla. Då så, svenska folket. Med dessa ord presenterar jag för er det nya Sverige. Tack så mycket för att ni kom. Det här kommer bli storslaget. Ja, storslaget. Storslaget, Gullan! Jag gratulerar till det kommande äktenskapet. Lissi, kolla på mitt nya Sverige. Ja, för i helvete, ge tillbaks dem då! Det där är inte mitt fel att du inte kan försvara dina landsområden. Det är fan helt sjukt! Kära Cecilia, om du hade varit med på repetitionerna så hade du vetat att pappa skulle gå igenom beslutet om ett patriarkaliskt arvkungedöme. Precis. Tjejer kan få män som startar krig. Om du snälla krig som för kvinnor slipper du stryk! Cecil, lugna ner dig. Det är inte värt det. Det skulle bli ett blodbad! Kom för helvete, ge tillbaks dem där! Är det här på sandlåda konungen skådar i sitt eget hem? Erik, enrum nu! Jag har byggt upp Sverige från grunden. För att ni, mina barn, ska leva tryggt. Är det så här du tackar mig? Genom att låta dina syskon leka rövare och bete som småländska bönder? Du förväntas bära ansvar för hela riket. Men du kunde inte ens försöka Sverige att leva framtida drottning. Du har själv sagt att... Vad tror du svenska folket känner över att kronprinsen har utomrättsskapliga affärer med betydelselösa kejsarflickor? Det spelar väl ingen roll? Och vad tror du andra makter ser när Sveriges regering inte har några kompetenta tronarvingar? Det finns så många bra alternativ. Du måste ta äktenskapsmarknaden på allvar! Alltså behövs väl för fan bara hitta en vettig profil och svepa höger! Har inte bestämt mig igen. Våld på gatorna. Upplopp.
innan jag tog makten. Ingen levde tryggt. Allt mitt faderhjärta vill försäkra mig om är att mina barn har en trygg framtid framför sig. Erik, min son, vårt anseende är Sveriges trygghet. Likadant som Karl tog sig an nya hertigdömen inför en öppen ridå, lika lätt kan Sverige falla i andras händer om deras ledare visar minsta tecken på svaghet. Jag för. Kom här. Jag ser starka åskmoln växa mot öst. Den här presskonferensen var menad att avskräcka fienden. Europa tror att vi är svaga och att vi inte vet vad vi gör och att vi inte är några att räkna med och att vi fortfarande är outbildade lågadlar som inte förtjänar kronan. Katarinas förlovning måste gå enligt planerna. Det ska bli en förlovningsfest som får England att blekna i jämförelse. Ett snedsteg och Danmark, Polen och Ryssland ser det som en inbjudan att få anfalla. Men bara vi, Vasa-ätten, kan hålla ordning i Sverige. Jag för. Börja med att få ordning på dina halvsyskon. Få ordning på dina syskon, jo tjena! Halvsyskon! Alltså halvsyskon? Magnus! Kronan kan jag klara av. Men Karl, Johan, Cecilia! Vart är Elisabeth? Hon och hennes kammarjungfru gick till sitt rum. Tillsammans med Karl. Vad gör Karl med Elisabeth? Han svansar alltid efter henne. Hur fan förväntar sig pappa att jag eller att ens någon i detta jävla land kan hålla på på sitt... Ingen i detta jävla land har så mycket tålamod! Förutom Magnus. Magnus, du Magnus. Jag vet inte om jag... Jag vänder mig till dig som min närmsta bror, vän och hertig av Östersjön. Östergötland. Att se till att Cecilia håller sig lugn under förlovningen. Jag vet inte om jag borde vara den som... Cecilia bryr sig inte om någon. Hon kommer se till att pappa avsätts och jag skickas till stupstocken. Efter fiaskot ser hon till att Johan dör innan han än blivit kronprins och Finland invaderas och blir ryskt, polskt eller vad fan. Edzard lämnar Katarina vid altaret och Cecilia själv, ja hon blir pirat och tar över Danmark och bjuder in dem till en picknickpromenad rakt in i Sveriges hjärta och ödelägger hela Östergötland. Plötsligt är det Karl som är kung och medan han avfyrar alla sina 7000 kanoner så skvallrar pressen om att deras älskade flaggskepp Vasaätten välte och sjönk innan det än nått utanför hamnen. Medan du ser på i vetskapen om att du kunde förhindra allt det här. Tronföljden är i säkra händer, hör jag.
älskade bror efter han kommit hem levandes från Rysslands invasion. Sluta skratta! Pappa, sändningen måste avbrytas! Det är bra, håna mig bara! Kära bror, jag ser varken ryssar, tyskar, danskar eller polacker. Eller Karl med sina 7000 kanoner knackandes på vår dörr. Inget skepp har förlisats och Gustav Vasa håller fortfarande ordning och reda. Elisabeth! Jag har gått igenom vetenskapsmarknaden åt dig. Elisabeth! Och jag har några förslag till dig. Elisabeth, snälla! Anstår det verkligen kronprinsen att besöka sin lillis hovdam efter att ha mottagit pappas veden? Han dessutom inte försökt svärja om löftet av en tronarvinge. Det är vuxengrejer, inget du förstår. Fröken Måns startade en konkebil. Och här. Nej, jag måste passa upp på prinsessan Elisabeth. Passa upp den blivande konungen. Åh, ska det fria? Nej, ers höghet. Denna upphästningen är reserverad för hans framtida drottning. Res på dig och ser ynklig ut. Berätta mer. Som du ser är jag helt omöjlig. Och unik var stick! Oroa dig inte, herr Johan. Sådana små misstag har aldrig visat sig vara ett problem förut. Du är inte lite fräck, du månsdotter, vågar reta en kung i nöd. Flytta på er. Usch. Nå. Ni lyssnar på Sturepodden från Sturepodden, Sveriges podd number one. Jag är Sture från självaste Stureätten. Bros till den av den Vasaätten. Här med senaste nytt från toppskiktet Sverige. First thing first. Brorprins Erik var stilig som fan! Vilken nästan fick mig att glömma hur läckra syrror han har. Synd och skam att det ska nedgraderas till grevinnor någonstans i Europa. Och nu, om dagens presskonferens där Gustav Vasa lovade makten till sin äldsta son. Och han bjöd hela sin familj på ett riktigt tårtkalas av Sverige. Men det vi alla undrar, är det här ett sätt att hålla brorsorna borta från kronan? Eller litar han inte på att Erik kan ha ställningen i en blivande stormakt som Sverige? Äsch, det där var inte så farligt. Sa ni förresten kingens besvikelse när Mr King 2B inte verkar ha några tronarvingar på G? Ryktet går att hans konto på den adliga datingappen äktenskapsmarknaden håller på att läggas ner på grund av inaktivitet. Den har redan över 500 000 visningar. Har den det? Seriöst, har den det? Och enligt en säker källa från hovet vet vi att han inte är ensam under nätterna. Kan Erik fylla upp landsfaderns skor? Eller går han sin farfars öde till mötes? Ja, wow, vad var dina värld Sture från Sturepodden! Sture! Det låter som att Sture fortfarande är bitter över att Vasaätten blev tilldelad kronan och inte dem. Vem bryr sig? Ingen lyssnar på Sturepodden ändå. Tycker du han har fel? Om du ska stolt fortsätta bygga på det Sverige din far alltid visste vi kunde bli, så får du allt skynda på dig i den kungliga sänghamnen. Är det avundsjuka jag hör från fröken Månsdotter? När du matchat med din drottning så ska jag säga till att ni är redo för bröllopsnatten. Det kommer behövas många repetitioner. Nej, jag väntar inte hur länge som helst. Usch, kan ni sluta äckla er? Jävla kocklock. 5 minuter. Bara 5 minuter. Hon ger mig gåshud över hela kroppen. Du hörde vad hon sa. Fine. Vad har du?
Jag har samlat på mig en del länkar och tog mig friheten att rensa bort en del av de tyska prinsessorna. Inte för att vara respektlös mot din mor givetvis, men de är ganska tråkiga alternativ. Dessutom har de flesta den där... Habsburgshaken. Ja, sen är det skralt, centralt och västerut. Det högsta realistiska jag kunde hitta var en dansk prinsessa. Men jag tror att vi kan avskräcka ryssarna om vi är först i kvarn till de här polska prinsessorna. Det får du släppa in polacker. Är du helt över huvudet? Det är en strategisk allians. Det finns en verklig möjlighet att Ryssland vänder sina erövringar mot Finland när Sverige står inför maktskifte och passar då på att marschera rakt in i Stockholm. Ja, gör vi ingenting så blir vi värdar till Stockholms blodbad del 2. Den här gången stolt sponsrat av Ivan den förskräcklige! Det är jag, Magnus. Jag skämtar egentligen inte. Den ryske tsaren är verkligen upp till sitt rykte och jag befarar att den finska viken blir hans nästa erövring. Gör vi ingenting så kommer polackerna känna likadant. Och alliera sig med dem är logiskt. Hon. Ja, du har ju alltid varit en finsmakare. Vem är hon? Drottning Elisabeth den första av England. Ska inte blandas ihop med vår egen syster Elisabeth! Magnus, för i helvete! Ja, hon hade ju varit ett kap. Men... Stor konkurrens. Hon har inte träffat mig än. Du har en ny älskare varje vecka. Och hon avvisar säkert 10 friare per dag. Hon ändrar sig när hon ser det här. Tänk realistiskt! Ryssland är ett verkligt hot! Om er egen flottan kan vi sänka dem innan de än tar sig ut ur din lilla vik. Kom igen. Vi snackar England! Och de bara råkar ha en ensam ung jungfru i behov av en storslagen hjälte. Högmod kommer före fall. Bling! Drottning Elisabeth den första av England har avvisat din matchning. Omöjligt! Polackerna kanske inte ser så dumma ut nu. Ingen kan säga nej till mig! Nej, för vem kan väl säga nej till Erik Gustafsson Vasa? Den mäktige Gustav Eriksson Vasas förstfödde son. Vad läser du? Vad tror du, din profil? Så där skulle jag aldrig skriva. Jag har en förstklassigt påkostad utbildning med rikets mest framstående lärare. Jag vet inte vad du tycker, Magnus, men jag tycker det här låter precis som Erik. Haha, ge hit den där! Jag söker en kvinna med starka höfter och fertilitet i grad med min styvmamma. Yikes. Du ska härstamma från ett ädligt släktben och vara lika oskuldsfull som Jungfru Maria. Ja, Elisabeth ser uppenbarligen inte vilket kap du är. Klart som fan att de swipar bort mig med den här skiten! Jag gillar bilden där porträttet där ditt tyska påbrå syns. Magnus, här! Hur går det förresten med förberedelserna inför Katarinas förlovning? Det här har betydligt högre prioritering. Ja, det kommer behöva mer än bara bilder. Vad mer tycker tjejer om? Det är du som är experten. Fan vad ni ska klaga! Var lite nöjda, jag har hittat min drottning. Har ni ens kollat på gästlistan? Du vet, Sture, hovet, andra adliga, viktiga personer. Tror du Sture är en så bra idé? Det är lugnt. Sture är schysst. Ja, Sveriges framtid kan gott vila på att du gör ett bra intryck inför raden. Det är lugnt. Jag har gått på hundratals påkostade tillställningar med pappa. Planeringen kommer att gå svinenkelt. Beställa in kypare, väktare, underhållning, kockar. Vänta. Ja, men alltså beställa in tonvis med mat, skitmycket sprit, polera kyrkans silver, tvätta slottet invändigt och utvändigt. Allt det där? Jag trodde det var uppenbart. Vart ska man ens börja? Du måste fokusera och prioritera. Låt mig ta hand om äktenskapsmarknaden åt dig. Så att du kan fixa ihop mig med polacker! Snälla Erik,
Jag ser till att få Elisabeths uppmärksamhet. Men dina flörttaktiker håller jag mig långt bort ifrån. Fine. Men får jag några polska DMs skänker jag Finland till Magnus. Du har mitt ord. Katarina, för fuck's sake, stanna! Vad kul är Cecilia på det, Magnus. Du har det viktigaste uppdraget av alla. Jag bryr mig inte om vad du gör eller hur det går till. Se bara till att Cecilia inte syns, inte hörs eller ställer till det under förlovningen. För i fucking helvete, Katarina! Lycka till! Lugna ner dig, sa jag! Hoppas rikemanskola för att stärka sitt eget ego så kan han väl gifta sig med snubben själv! Inte så högt! Låt honom höra! Låt honom gråta! Min syster ska inte säljas bort som någon gris! Hellre en gris än kvar i det här helvetiska rövhålet! Så vad då? Du lämnar en förtryckare mot en annan. Ja, och du borde göra samma sak. Helvete heller! Erik fattar ju knappt vad han håller på med. Allt kommer gå åt helvete. Då kommer vi få första parkett. Och när Erik har kört allt åt fanders så står Johan näst på tur. Det kommer också gå åt helvete. Och sen så är det Magnus. Vad fan bryr sig om Magnus? Tronföljden! Det är inte Magnus som är född efter Johan, det är du. Du borde styra. Sissi, jag vet, okej? Men, lyssna här. Greve Edsard, min trolovade, hans bror Johan. Greve Johan av Ostfriesland! För fucking helvete, Magnus! Det ska inte blandas ihop. Tjuvlyssnar du? Du säger väl ingenting till pappa? Helt otroligt att någon som du kan bli hertig. Förlåt? Du har ju inte ens någon jävla personlighet. Sissi, nu är du för hård. Magnus, han är bra på att lyssna. Perfekta prinsessan. Poetisk är han. Du är så privilegierad och du gör ingenting med dina privilegier. Så fucking bortkastad. Cecilia är fucking bortkastad! För i helvete! En häxa! En häxa! Cecilia är en häxa! Strypfri! Grattis! Tack. Du med? För vad? Östergötland? Ja, just det. Du verkar inte särskilt glad. Inte du heller. Jo, jag är glad. Cecilia. Det är komplicerat. Pappa. Pappa. Förlåt att du behövde se det där. Tror du hon kommer förstöra förlovningen? Om Cecilia kunde starta sin egen reform så hade hon gjort det utan att tveka en enda sekund. Men hon är lika maktlös som jag, född till att vara en bricka i pappas politiska spel. Inte är det så illa. Magnus. Du hade varit en riktigt duktig prinsessa. Du måste tro att jag är helt desperat. Det var Cecilia, tror jag. Jag har stått ut med Eriks ansvarslöshet, med Johans sarkasm, Anna och Sofias nonchalans, Karls
upptåg. Perfekta lilla prinsessan Elisabeth som pekar ut minsta lilla snedsteg och ditt. Jag har stått ut med att vara den som tar hand om och tröstar Cecilia och ljugit för honom att det är okej och allt kommer bli bra. Jag har stått ut med att vara den ansvarstagande, omhändertagande, välvilliga, äldsta, perfekta prinsessan. Jag hatar det! Jag hatar allt! När jag står där under livesändningen så vill jag bara skrika! Bokstavligen bara skrika rakt ut. Och vem har hunnit stoppa mig? Egentligen. Jag är bara ett litet steg ifrån att höja rösten och... Pappa hade ju blivit rasande. Men så vadå? Det blir han ju ändå. Han har byggt ett dockhus här för alla i Sverige att beskåda. Det finns 2 vägar för mig härifrån och det ena är i en likkista. Greve Edzard har en bror. Det är det enda sättet som jag kan rädda Cecilia härifrån. Men självklart så vägrar hon att lyssna. Magnus, hjälp mig. Jag vet inte om jag... Jag sköter Edzard och Johan. Greve Johan och Ostfridslag. Sluta med det där. Det ska inte blandas ihop. Du sköter Cecilia. Jag vet inte. Annars tar inte jag grevens hand. Okej. Magnus, tack. Tack så jättemycket. Du hade verkligen varit en perfekt prinsessa. Han gömmer sig bakom Elisabeths kjolringen. Vad gör du kvar här? Va? Vad gör du kvar här? Stick! Cecilia, ge dig. Jag tänker inte ge mig, för jag har samma rättigheter som din värdelösa lillebror. Fine! Dö här då om du hellre gör det! Va? Vad sa hon? Dö här då. Jag hörde! Ibland påminner du mig om pappa. Ska du ha strid? Det måste vara jobbigt. Ingen fucking aning om! Att alltid vara så arg. Jag är alltid arg! När jag ser dig är du alltid där. Om du inte säger något till pappa stryper jag dig. Vad är du kvar här? Stick och stör någon annan. Sluta stirra, det är fan obehagligt. Fucking bortkastad. Okej då, prinsessan. Vad vill du? Du kan hälsa Erik att han kan komma hit och sköta sina egna strider istället för att skicka sin knähund. Nå, ut med det då. Katarina bryr sig väldigt mycket om dig. Hon har inte sagt någonting om någon fucking tysk. Och nu förväntar hon sig att jag bara ska stå här och se på när Erik skeppar henne långt bort någonstans. Det kanske inte är så illa. The fuck, Magnus? Att komma härifrån, menar jag. Greve har knappt något att komma med. Snacka om att gifta bort alla privilegier hon har. Jag orkar fan inte. Men grevens bror... Byt samtalsämne om du ska vara kvar här. Så, hur går det för Erik? Har han hittat någon drottning eller whatever? Han verkar ha hittat någon. Okej. Vem är den lycklige? Drottning Elisabeth den första av England. Vad är han dum eller? Gör mig en tjänst och kyl ner hans uppblåsta huvud. Det kan bara pappa och fröken måste notera. Hon har någon virat kring sitt lillfinger. Jag hatar att jag respekterar henne så mycket. Hon är värdig, pålitlig, allt som Erik inte är. Vet du vad, Magnus? Jag har en idé. Du vet, jag kan ge greven en chans. Om du ser till att Erik bjuder upp Karin till dans.
Karin Månsdotter, idiot. Ja, Någon annan och jag ser till att Eriks studenttid blir ett helvete. okej. Bra Magnus, du lyckades ju till och med hålla en vettig dialog. Grattis! Elisabeth! Öppna! Syster Cecilia, vad ger mig den Var äran? är Karin? Fröken Månsdotter har besök. Fröken Cecilia? Karin! Fröken Karin! Jag kallar dig Karin. Karin. Och vad kan jag hjälpa dig med? Magnus här skulle vilja bjuda dig som gäst till förlovningen. Jaså? Det är oroväckande hur kronprins Erik ligger runt till höger och vänster när han är aktiv på äktenskapsmarknaden. Håller du inte med? Tänk vilken skandal det skulle bli om han blir påkommen med någon random brud under natten. Och därför vill fröken Cecilia att... Erik är ju störtkär i dig, det fattar ju hela slottet. Om du är vid hans sida, då vågar ni inte ens snegla på någon annan. Karin ska ha mig. Du är stor nog inte behöva barnvakt. Som gäst på festen kan du röra dig hur du vill, dansa med vem du vill, till och med en blivande kung. Vad är det ute efter? Men det är ju Magnus som kommer med inbjudan, inte jag. Ja, snälla fröken Månsdotter. Kvällen skulle bli mycket lugnare om du var i Eriks sällskap. Vi slipper anfallskrig när kvällen räddats av en kvinna från folket. Jag kan tycka det låter som en oerhört bra idé. Jag förväntar mig inte mindre från storsyster Cecilia. Jag tycker det låter som en urtöntig idé. Ja, men ingen frågar dig om din fucking åsikt. Tyst Karl. Förlåt. Men jag vägrar ta ansvar för hans handlingar. Hans handlingar får stå för själv. En dans. Eller två med samma kvinna leder inte till rubriker. Okej. Om det är vad prinsessan önskar. Härmed tackar jag ja till hertig Magnus inbjudan. Om du ska låta med prinsen så måste du som inte riktigt med att jag vill precis kom. Se till att Erik bjuder upp Karin till dans och håller sig till henne. Kapisch? Kabisch. Cecilia att inte ställa till med Erik. Cecilia måste ju välja greve Johan. Greve Johan. Jag fattar inte! Alla! Kommer nog få ju sagt om tålamod. Det är dum jävla tyngd! Drygt. Nå, vad ville storsyster Cecilia? Jag vet inte, typ något dumt som Erik måste dansa med Karin, annars ställer hon till det eller något. Intressant. Sjukt komplicerat om du frågar mig. Och osammanhängande. Och korkat! Karl! Det här har vi väntat på. Plan Kalix? Tålamod. Kom och hjälp mig med något snarare. Okej.
Gästerna står utanför dörren. Spellistan är förberedd. Champagnen serveras inför grevens frieri. Du ser bekymrad ut. Ingen prins, konung eller hertig visade någon form av intresse. Och de där ostfriarna knappt avgöra. Det måste gå enligt planerna. Det kommer inte vara problem så mycket länge till. Jag har nämligen bjudit in Europas mest ärorika kvinna. Har du fått en match? Far får hålla utkik över dansgolvet när jag bjuder Sverige på en kväll de sent kommer glömma. Det ser jag sannoliken fram emot. Och dina halvsyskon. Är det ordning på? Ikväll kan far bara luta sig tillbaka, ta en drink, slappna av och fundera på lite tidigare pension. Sträck på dig, Leo, blicken framåt! Åh, grevarna! Välkomna, välkomna! Det är en ära att ha er här. Greve Edsard förmodar jag. Angenäm. Greve Johan av Ostfridsland. Det här är min bror. Angenäm. Kung Gustav Eriksson Vasa, Sveriges landsfader. Hej! Angenämt. Edsard, greve av Ostfridsland. Välkomna till mitt rike. Katarina har vi alla sett fram emot att träffa er oerhört mycket. Jag tror att vi kan få goda relationer. Det ser fint ut. Väldigt engelskt. Vad gör Cecilia här? Du skulle ta hand om henne. Du Erik, kolla! Jag försökte matcha med Elisabeth för skojs skull. Med en bild på dina vader. Och vi matchade! Titta! Hon skrev nice legs. Ja, men matchade ni? Ja, inte ens Englands kräsnaste kvinna kunde säga nej till de här. Oroa dig inte. Hon blockerar mig kort därpå, som förväntat. Använder du äktenskapsmarknaden för att skicka skämtbilder till Elisabeth den första av England? Lugna dig, far. Johan menar säkert på att en allians med England skulle se väldigt bra ut. Och vad är din plan? Göra Finland engelskt? Tänk realistiskt. Hon är en drottning av sin egen union. Tror du hon tänker låta en hertig från Sverige dela på makten? Nej, far. Jag förväntar mig mer av dig. Och du ser bedrövlig ut. Sträck på dig och väx för fan lite mer hår på benen. Så allihopa, sträck på er, hörde vad han sa. Johan? Du har inget att oroa dig för. Eller hur, Magnus? Välkomna till dagens festligheter om mitt väl utsmyckade slott. Vi Vasar bjuder er på en kväll fylld av mat, musik och självklart så mycket alkohol ni orkar dricka. Ett sånt billigt silver. Jag har för mig har varit rik. I mina barns ära, ät er fulla, drick er mätta, spara inte på något. Skit i det här så drar Jag har inte träffat prinsessan Katarina Skål än. för Sverige! Och skål till våra utländska gäster, greve Edsard och Johan av Ostfridsland. Ni hittar mig i förfriskningarna. Vad i helvete var det där? Du matchar med Elisabeth! Ja, ingenting funkade. Jag visste inte vad jag skulle göra. Du skulle hjälpa mig, inte sno min tjej! Jag har aldrig haft intresse för din engelska drottning. Håll dig till dina polacker! Är hon på väg eller? Vänta, hade du på riktigt ingen plan B? Hade du skött ditt jobb hade jag inte behövt den! Vart ska du då? I'm out.
Greve Johan ser ut att gå snart. Så synd. Har ni sett fröken Månsdotter? Hon är din plus one. Jag ursäkta fröken om jag stör. Jag letar efter fröken prinsessan Katarina. Jag är Katarina Gustafsdotter Vasa. Det är en ära att ha er här, greve Edsard av Ostfriesland. Ja, förlåt. Det måste vara en konstig greve så här. Jävligt konstigt. Magnus! Ursäkta oss. Kära broder Magnus, kan inte du ta med syster Cecilia till förfriskningarna? Han har en månsdotter att hitta först. Magnus kanske behöver lite hjälp från sin bästa syster. Fine. Men skynda på innan jag ångrar mig. Du får ursäkta min syster. Hon kan vara riktigt förtjusande när hon vill. Du måste vara andra fiolen. Prinsessan Cecilia förmodar jag. Andra stråken. Mitt rykten och före. Vad gör Cecilia med Greve Eddards bror? Du skulle ta hand om henne! Erik! Sture! Fan vad tjusigt ordnat! Jävligt nice! Får vi gratulera! Ska bli king och allt! Men du, vi har inte ses på evigheter! Kan jag sända? Skojar! Ta inte så seriöst! Kom! Ta en drink med mig! Så, vad gör en stilig greve som är alldeles ensam på sin brors förlovningsfest med ett stort glas brännvin? Är det här vad ni småadlar kallar för festlighet? Allt jag ser är en billig kopia av ett engelskt hov. Du har fan rätt! Ursäkta, vad sa fröken? Om förtal var ett problem här, då skulle jag blivit undervisad för länge sedan. Inte visste jag att prinsessan var så frispråkig. Det där var väl ingenting. Får man festa med någonting mer? Är det sant att din bror försöker fria till drottningen av England? Lika sant som att han sätter på sin lilla systers kammarjungfru. Lilla Svea rike. I ena stunden är ni förtryckta av den ynkaste unionen i hela Europa. Och i andra tror ni att ni kan nå upp till Englands toppar. Skål för den. Från en broder till en annan! Hur går det på äktenskapsmarknaden? Det ska inte vara bra, vill jag veta. Har du nobbar av hela Europa? Var har du ens fått det ifrån? Ja, ryktena går att du kanske svänger åt andra hållet. Jag har nämligen hört att du spenderar nätter med de andra stånden. Kronprinsen gör vad han behagar med vem han behagar. Ja, då måste den där Månsdotter vara väldigt behaglig. Hon är mer än behaglig. Hon är... Jag kan ta henne! När du är klar alltså, jag har inget emot dina sloppy seconds. Månsdotter. Är det ingen slampa? Fine! Cecilia? Vad är du ute efter? Våra familjer har varit vänner så länge att det nästan var lite orättvist att din farsa som tog kronan är danskarna pappa. Men vår vänskap, mitt inflytande och alla de uppgifter du kommer stå inför, vore det inte skönt att ha en trogen bundsförvant utan anspråk på kronan som kan ta hand om dina hertigdömen? Katarina har varit nice, men Cecilia är rätt så het. Och vad har lilla Sture efter att erbjuda Svea rike? Du skrattar nog inte så länge när Johan vill ha mer än bara Finland. Vem ska rädda dig då? En liten greve från Ostfriesland när Johan kommer in marscherande med Rysslands trupper i spets. Jag har 500 000 följare som kan göra vad som helst för dig. Men jag kan nöja mig med Elisabeth. När hon nått en kvinnas ålder alltså. Om du fortfarande lever då. Vill du säga?
Förlåt om jag frågar, men det är inget fel på fröken. Ursäkta? Jo, men liksom, jag är bara en greve, du prinsessa. Som äldsta dotter är det mitt ansvar att sätta standarden för vilka allierade nationer som mitt land sluter förbund med. Påstår du att titeln du bär inte är passande för denna kollation och att ni inte har något att erbjuda för den förening som min far ser framför sig? Det är väl inte jag som ska... Jag menar, låt oss invänta det perfekta ögonblicket. Efter dansen, när musiken har tystnat. Tyskens bönder verkar se rätt så kalla ut. Vi måste få igång dansen. Ja, genast. Stopp! Inte utan en hemliga gäst. Vem jag dansar med är väl inte så viktigt. Vem kronprinsen dansar med är inte så viktigt. Är hon? Hon är... Ja, Erik, var är hon? Ni ser ut att ha det trevligt. Finns det plats för en till i säcken? Du ska se till att hon infinner sig här Pappa omedelbart. bara lugna sig så ska jag. Jag tänker inte tolerera att kronprinsen inte har någon att dansa med. Ursäkta? Hur många gånger har jag sagt till dig att inte smyga upp på din fas så? Där. Excuse me, I'm late, Johannes. Fröken Måns. It was a long journey and I had to catch my breath. I hope I haven't missed a dance. No. We haven't started yet. Vad håller du på med? Rädda ditt arsle, vad tror du? Please meet our father, King Gustav Vasa of Sweden. Where are my manners? I didn't know I was in the presence of such a high royal company. The father of Sweden himself. It's a pleasure to meet you, sir. Pleasure is all min miss. Inte behövde du vara så blygsam, Erik. Vad står ni här med en föråldrad man? Men se så, roa er. Just det. Enjoy the evenings. Måns. Dotter, jag visste... Magnus. Jag tror att grevarna har någonting att fråga. Fröken Gustav, att få er lov. Ska det stå tjuv hela kvällen eller bjuda upp en skandalprinsessa till dans? Ja, ett sånt erbjudande kan man inte säga nej till. Fröken Månsdotter. Får jag lov? It would be an honor, Your Highness.
jävligt mycket skulle jag säga. Månsdotter kan inte jämföra sig med dem. Karin. Karin. Mitt namn är Karin. Jag tror nog det är dags för kronprinsen att ta över förandet. Jag får väl gratulera för alla allianser som har bildats här. Du hade fixat! Om vi fortsätter. Greven och Cecilia verkar vara ganska trevligt tillsammans. Låt Magnus ta hand om det där. Det är därför du är här. Ni tror inte jag kan ta hand om mig själv. Jag behöver inte dig. Magnus, pappa, jag har något ansvar! Vänta! Jag tror inte jag uppfattade frökens namn. Låt mig säga några ord. Greve Edsard av Ostfriesland. Det är en stor ära att ha er här. När ni är här så kan ni och era fränder känna er som hemma. Jag hoppas att vi efter denna kväll kan sprida starka relationer i hela Europa. Aha. Vad är... Ha! Ja, fröken Gustavs Vad håller du på med din jävla? Horar ut dig inför hela Europa! Fortsätt, Evan! Katarina Gustavs, vill du? Du ska lynchas, kastas ut på gatorna och bli ärglös, din jävla slam! Fortsätt! Fröken, jag vill Det är du? inte lika illa som att kronprinsen knullar med bollflickor! Katarina, kom med stiger! Vi drar härifrån! Cici, De bryr sig inte om oss! Cici, det räcker. Snälla, du förtjänar mer än... Cecilia, det räcker! Sluta, säger jag! Ja, greve Edsard. Jag tackar ja till ditt äktenskap. Jag säger ja till att byta en mot en annan. Jag, prinsessan Katarina av Sverige, ska bli grevinna av Ostfriesland. Jag ska följa med dig över land, över hav, lämna mitt hem, mitt folk, min familj. Vad väntar du på? En applåd! För greven och Cecilia ska fängslas och straffas hårt! Se bara vad de gör så fort de kommer i närheten av en stormakt! Vi måste sätta exempel på vad som händer när man gör Sverige till åtlöje! Jag sa en applåd! Katarina!
vad pinsamt. En tyst minut. Okej, fuck that! Nu kör vi igång podden! Boom, boom, bam! Sturepodden från Sturepodden, Sveriges podd number one. Era värld, Sture! Välkomna till Sturepodden, jag är värd Sture med senaste nytt från toppskiktet, Sveriges egna Vasa 1. It's been crazy! Sen skandalprinsessan Cecilia ger massvis av nytt material till skvallerpressen. Min favoritrubrik måste då ändå vara Greve Johan Osvedan ertappad i prinsessan Cecilias kammare med hosorna näppeligen nere. Priceless! Glöm inte skicka in bilder, jag kan inte få nog av hans ansiktsuttryck. Och till att skicka in teorier om vem ni tror brorsans mystiska danspartner kan vara. Och nu till dagens toppnyhet. Brorsans kröning var helt sick! Han bjöd hela Stockholm på ett kalas som varade i flera dagar med en penningpung out of this world. Och kronan, fetare än själva drottningen av England. Jag svär Sverige troget livet ut. Och som min faders önskningar är det min uppgift att föra vidare Vasas arv. Jag, Erik den 14, tar emot äran att bli eran konung och beskyddare. Jag väntar inte länge med att starta sin egen reform. Jag ser en storslagen framtid för Sverige och ett rike värt att försvara. Med skattehöjningarna kan vi dubblera Försvarsmaktens budget och rusta upp civilförsvaret. Var man ska bidra med sitt strå till stacken. Hashtag let me cake. Jag drömmer om att var man ska känna sig trygg vart han än må befinna sig i vårt avlånga land. Jag ökar därför kronans makt i alla hertigdömena och stöttar mina bröder i dessa svåra tider. Ingenting ska kunna ske utan min tillåtelse. Allt för att vi ska kunna behålla det vi är, det vi tror på och vår frihet. Enligt en säker källa från hovet vet vi att Erik har hållit sin kära bror kronprins Johan på armlängds avstånd. Jag har varit er värd Sture från Sturepodden. Likea, subscribe om ni vill ha mer från toppskiktet Sverige! Bra jobbat idag allihopa! Svenska folket älskade det! Du kan inte mena allvar. Karl, bra jobbat idag! Fortsätt så ser du snart dina 700 kanoner! 7000 kronor. Vad gjorde hertigdömen för att vi skulle... Elisabeth! Wow! Du var bedårande när du vinkade till folket. Pressen älskade det. Kostnaden för körningsfesten har nästan till tömt statskassan. Erik, för helvete, för du ska till krig utan att ha säkrade allianser! Ers ego är ett hör i Hertig Magnus! Det verkar visst som att prinsessan Cecilia och den finska hertigen har glömt vart utgången är. När du visat dem ut vill jag tala med dig i en rum. Visa dem här för Erik. Han kommer inte få en syl i vädret. Kan jag lita på dig? Jag kan försöka. Nå. Känner du? Nya, friska vindar sveper in över Sverige. Du och jag, beskyddare, fältherrar, segrare. Rusta upp dina Östgötabönder mot en marsch mot Danmark. Varför då?
för fredsbevarande. De ska bara vara där och vara redo ifall de nu... Du vet. Och jag menar, tar de det som en provokation är det väl jävligt att vi är förberedda? Ja, det är väldigt bra. Vad är det där? En Johan bad mig... Inte ett ord om Johan. Att Sverige står utan drottning är eftermälet av hans misslyckande. Vi drar till England så snart dina östgötabönder är sig av. Östgötabönder? Ja, östgötska. Oroa dig inte. Du klarar det här. Skit i att träna dem. Blir det krig så dör de direkt i alla fall. Ja, typ så då. Tja. Hur gick det? Du vet han... Du vet, alltså... Och vad sa han? Han sa så många saker. Mhm. Efter flera misslyckade försök att bilda allians med Polen har den ryske tsaren Ivan den förskräcklige tystnat. Ryssland kan mycket väl i detta nu bygga upp sina trupper för en invasion. Det kan vara vår sista chans att bygga en egen allians med Polen. Jag har ett annat förslag! Okej. Vad sägs om att rusta upp våra egna otränade bönder? Du kan skicka dina mot Ryssland och jag kan skicka mina mot Danmark. Så är vi redo ifall kriget kommer till oss. Det ska inte hinna bli krig. Det är fredsbevarande. Det är en provokation. Far gjorde oss till hertiga, trogna bundsförvanter till kronan. Vi har ett Vi har ett ansvar att göra vad som krävs för att skydda befolkningen. Visa de här för Erik, prinsessan Katarina. Och om du dessutom kan matcha med hennes syster, med hennes syster, då får vi en dubbelt så stark allians. Han behöver inte vara den som matchar. Vi kan åka redan ikväll om han så önskar. Till Ostfriesland? Till Polen. Polen? Ja, Magnus, Polen. Men England? Sverige har inte tid för ditt velande! Förlåt. Nej, förlåt mig, Magnus. Han måste fokusera och prioritera. Jag måste gå. Snälla Magnus, det är Katarina Jagalonika av Polen. Fan, snälla. Helvete. Du har ingen rätt att sucka. Med alla Eriks nya lagar måste allt jag gör gå via honom. Du är fucking kronprins! Som tvingas se på när hans äldre bror raserar det arv hans far vid sitt liv. Du ska skatta dig jävligt! Åt att fixa åt oss! Du är inte den enda som... Varför blir prinsessan Cecilia så plötsligt då? Ha? Ni ser förfärade ut. Det är inget, han är bara stressad. Jag känner mig också förfärad. Far skulle aldrig slösa med pengar och störa freden så här. Och nu är det Katarina här. Jag vet inte vad jag ska göra, vem jag ska vända mig till. Nej, han är verkligen bara stressad. Men vad gör vi om ryssen kommer? Som kronprins, hertig av Finland och din bror ska jag göra allt i min makt för att se till att hålla dig och Sverige trygga. Allt är Cecilias fetar med videospel! Men väck upp någon gång då! Där är ni. Ha. Och titta här, vem som hittat ut i den kungliga sängkammaren. Fröken Cecilia vet mycket väl att jag har andra uppgifter i slottet. Allt det här är ditt fel! Ursäkta, jag tror inte jag hörde vad fröken Cecilia sa. Vi hade en deal. Och jag sa till fröken Cecilia att jag inte skulle ta ansvar för hans handlingar. Tack vare dig får jag inte gå vart jag vill, prata eller ens andas utan hans kungliga höghets tillåtelse. Fröken Cecilia kanske hellre önskar att dela greve Johans straff. Anklagad för sexuellt övergrepp, fängslad, utvisad och om man ska tro Sturepodden, kastrerad. Oh, vad fuck! Det är inte alla i Sverige som bryr sig om hur
Kungafamiljen väljer att göra bort sig. Ni ska vara tacksamma att er syster kan kalla er grevinna av Ostfriesland trots ert skamlösa beteende. Gustav Vasa var en egocentrisk, dubbelspelande diktator, men han visste i alla fall hur man spelar korten rätt för att bibehålla freden. Då måste fröken Månsdotter förstå att hon distraherar självaste konungen från att ta äktenskapsmarknaden på allvar. Han bygger upp för krig. Europa bygger upp för krig. Sverige är ett land omringat av stormakter. Kungen har som i första hand uppgift att skydda det lilla vi redan har. Jag trodde hertig Johan om någon förstod det. Gör då Sverige en tjänst och lämna honom! Till skillnad från hertig Johan så förlitar jag mig inte på hypotetiska allianser till svar på allas problem. Inte heller gömmer jag mig bakom en vägg av sarkasm och martyrskap. Vissa har lärt oss att stå på våra egna ben inför konsekvenserna av våra egna handlingar utan att gömma sig bakom någon annan. Jag kommer i alla fall att lämna ett brev till fröken Cecilia. Känner jag igen handstilen rätt är det nog ett efterlängtat. Om ni ursäktar. Vad tror du pappa hade gjort? Pappa, han hade väl... Pappa hade nog... Du jag tror har han hade blivit en sån mes. Det är inte läge just nu, Karl! Du låter Erik gå så runt dig som en jävla bitch. Och så utser du Magnus som general i ditt fälttåg. Jag är hertig över Västergötland, Södermanland, Närke och Västra Götaland. För jag tog det jag ville ha utan att be om lov från någon. Ja. Vad du gjorde under fars prästträff kunde ses som provokation mot hela Sveriges kommande regement! Och ändå är det inte jag som har fått skit för det! Pappa blev inte kung för han lät sig bli överkörd av någon mes. Han tog kronan rätt ur händerna på Sture, plundrade kyrkan på allt deras silver och skapade en myt om sig själv genom att kontrollera pressarna. Pappa var en av de mest handlingskraftiga männen i hela Europa. Och ändå är det bara en av hans söner som har ärvt hans djärvhet. Erik spottar på dig medan du krälar framför hans fötter. Kommer Erik gifta bort mig? Ni lyssnar på Sturepodden från Stureälven, Sveriges podd number one. Med värld Sture! Brännhetaste nytt. Mysteriet är löst. Kungens mystiska brud, known as Europas mäktigaste kvinna. Hans egna ord visar inte bara vem som helst. Enligt min källa från hovet var det ingen mindre än en av prinsessornas kammarjungfru utklädd till högadel. En enkel kvinna från folket. Ja, sitter man på toppen och hamnar på botten, då får man väl ta det man kan. That's it. Och vart ska du? Jag åker. Till Polen? Är du dum eller? Han kommer att tacka mig! Du tror fortfarande alldeles för högt om honom. Den som inte erkänner sitt förräderi mot kronan och kommer fram nu. Om den inte kommer fram så avmäter jag hela bunten! Du kan inte mena allvar. Testa mig inte! Jag hade ingen aning om att prinsessan Månsdotter var närvarande. Bror Magnus och syster Cecilia var oroliga för brors skull. Syster Cecilia var med på det! Jag har i alla fall inte varje öra mot varje vägg som Magnus som är fucking överallt! Jag hoppas att Östra Götalands alla bönder har förberett sig inför den sista nattvarden. Det blir de som bjuder på kanonmat med herrgängsen i sikte för att kunna kontrollera den danska gränsen inifrån. Nej, inte jag, vet inte. Det är inte försvarskrig du bygger upp inför, Erik. Det är en invasion! Men jag har sparat det bästa till sist. Jag har hört att kronprins Johan blivit less på att följa sin kungs order. Och jag ser redo för att dra på rackarresa till Polen. Är det sant? Vem i helvete? Jag gör vad som är bäst för Sverige! Ditt trots mot kronan
Magnus. Och när vi är tillbaka så har vi löst alla dina problem. Du dömer dig till döden för högförräderi! Du kan inte mena allvar. Det är konungs ord gäller! Efter allt jag gjort för dig! Jag är Erik den 14, sluta, dubbel nu! han är din Husarrest. På obestämd tid. Johan fråntar sina privilegier, han ska skärmas bort från omvärlden och låsas in på sin kammare. Därefter ska prinsessan Cecilia göra sig redo för avfärd mot Luxemburg och hennes nya markgreve väntan. Jag tänker inte bli pricka i ett jävla spel! Grattis, hertig Magnus, du är nu Sveriges nya kronprins! Vad väntar du på? Få hit mina östgötabönder! Gå! Lämna mig! Varför försvarade du Johan? Jag försvarade dig. Jag kan klara mig själv. Och hur gick det förra gången du inte lyssnade på mig? Nu lägger du det i. Jag går då! Fröken Måns att jag beordrar dig att stanna! Karin! Vad vill du mig egentligen? Jag är här för att jag vet att du vill ha mig här. Men framförallt är jag här för att jag vill vet. De är rädda. Alla är rädda precis som du. Jag är inte rädd. Folket har all rätt att vara rädda. De hör om krig, våra finanser och osämjan. Du kan vara så mycket mer. Men just nu är det inte Sverige du försvarar. Min far reste arméer, höll ryggen fri och gav ett helt land en ny reform. Men han hade ingen syskon! Ingen av de andra har ens varit i närheten av... Fuck det här alltså! Jag vet inte om jag är tacksam över att slippa av fars näve kring min hals. Eller om jag önskar att han... Det finns ingen instruktionsmanual liksom! Vad jag än gör blir allt skit! Varför lämnar du mig ett fucking arvskungadöme? Varför tyckte du att det var en bra idé att göra hertigdömen till sina egna små nationer? Det är som att be Brutus hugga mig i ryggen! Bilda pålitliga allianser. Men också försvara kronan. Min mamma är tysk, men jag ser inte direkt Tyskland komma springandes till vårt försvar. Jag behöver inte Johan, Polen eller några groteska Habsburgshakor. Pappa, han visste precis. Han hade hela sitt liv nedtecknat. Säkert redan innan han satte på sig de där jävla skidorna. Han visste precis. Men allt han hade, allt jag har, ingenting! Förutom du. Jag skiter i den engelska drottningen. Du
Månsdotter. Du sätter hela Sverige på spel. Jag skiter i Sverige! Du är kvicktänkt, intelligent och viker inte för någon. Det finns ingen jag hellre vill ha vid min sida. Jag har alltid varit okej med att det finns andra. Alltid varit okej med att du en dag ska gifta dig med någon av högre grad. Och det var kul. Det vi hade. Men... du är en sån kliché. Karin Månsdotter, vill du gifta dig med mig och bli Sveriges drottning medan att föra Vasadynastin vidare? Hur kan man tacka nej när självaste kungen går ner på sina bara knän? Ja! Helvete. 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 Helvete! Efter allt jag gjort för dig! Det här är ingen lek! Hör du det? Det är ingen lek! Jag visste att far skulle kasta äktenskapsmarknaden på dig. Jag visste att du inte skulle se över den ordentligt eller ta den på ansvar. Jag har sett över varenda europeiskt lands kultur, politik, position, handel, etablerade allianser, potentiella hot, vad vi kunde erbjuda dem, vad de kunde gagna av oss. Jag spenderade timtal med att jämföra varenda ogift prinsessa jag kunde hitta. Delade ni intressen? Hade hon rätt vader? Rätt höfter? Rätt skratt? Rätt skostorlek? Rätt kings? Varför sa han det till mig? Fine att du inte lyssnade. Fine att du kastade mig under bussen. Men det här! Och nu står du där. Lika ensam och oförberedd som den position som du satt Sverige i. Fan. Jag är så jävla fucking. Jag är helt jävla... För i helvete, Erik! Du får det låta som att han skulle ha ett samvete. Han har präglats mer än någon annan att tjäna kronan och... Han tänkte ge dig dödsstraff! Och en hertig menade att... Fan, Erik, om man bara kunde ha gjort som jag sa. Erik. Han blir inte bättre än så här. Det handlar ju om ansvar! Låt inte mig störa. Jag är bara här för att njuta av spektaklet. Ja, då får jag önska syster Cecilia en trevlig resa till Luxemburg. Jag hoppas att båda parter kan uppfylla sin del av avtalet. Vad menar du med det? Johan, vad menar du med det?
Nu är det Magnus tur. Easy peasy. Han klarar inte av pressen och tar rampljuset. Så använd det emot honom. Ja, jag är kapten. Kung Erik den 14. Syster Cecilia, Har vilken satt sin lillebror överraskning! Johan i Jag huset gratulerar till för sitt brott snälla mot syster. kronan. Kung Erik säger att han skiter i Sverige och är villig att sätta sitt land på spel. Och senaste nytt är att han friar. Sänk rösten, sa jag! Jag har alltid sett upp till dig. Så passionerad med storslagna visioner om en rättvis värld. Det är du som är Stures källa. Men kära syster, världen är inte perfekt. Vad hindrar mig från att sälja ut dig här och nu? Ja, men tycker syster, det är rättvist att vi får sitta på första parkett och se hur broder kör allt åt helvete. Är det rättvist? Vi ska måna om att tjäna kronan men säljas bort som grisar. Hur vet du det där? Ja, är det någonting jag har lärt mig det. Hur man håller korten under bordet. Karl? Ja, du är ju inte den enda Vasadottern som drömmer om något mer. Men Karl? Men brinningssyster är också vilskan och född till maktlöshet. Erik faller först högmod. Johan ett steg från avrättning. Magnus redo att falla samman när som helst. Vi måste spela innanför ramarna. Kvar står en liten skitunge som lyssnar på allt Lizzie säger. Snälla syster, jag ger dig en chans att påverka utfallet av ditt eget öde. För var inte det här sista viljan han bad monster att bjuda upp Erik till dans? Men om du verkligen vill tjäna kronan kan jag inte klandra eller hindra dig. Om sist söker mig hos broder Magnus. Kära syster Cecilia. Jag kan med glädje meddela att lönnen grönskar nästintill lika vackert i Ostfriesland som hemma i Sverige. Här finns en tystnad och fridfullhet som jag aldrig tidigare upplevt. Jag hör inget gormande, inga kameror jagar mig och jag behöver inte hålla mig undan. Tystnaden är enorm. Och jag finner mig ofta sökande efter min systers lustfyllda skratt. Det är inte förrän jag motvilligt blivit inkastad i ett av Tysklands hundratals riken som jag äntligen förstår vad spelet om Europa handlar om. Ett land är inget mer än massor med vilsna människor som delar på en yta i jakt efter något som kan förena dem. Den som hörs talar. Den som har råd tar för sig. Den som stretar emot tystas. Den som inget annat kan är dömd till att finna sig i vad en högmodig kallar för lag och att följa det in i stupet utan att ifrågasätta. Ambition och ego är ledstjärnan i alla Europas höga hallar. Alla vet vad de vill ha och vad de vill göra, men ingen vet hur eller varför. När jag tänker på Vasas korridorer så ser jag ingen skillnad. Erik, Magnus, Karl och Elisabeth och även jag själv har
aldrig spelat för något större än vad som gynnar mig själv. Jag önskar jag kunde skrika rakt ut, ställa mig upp och bara välta hela bordet. Men jag har lärt mig att ett sådant utbrott endast resulterar i att man faller ur planen i såvida ingen kan backa upp en. Utan att kunna påverka så har jag blivit en förbrukad spelbricka som förblev passiv in i det sista. Erik spelar ett högt spel. Om inte Johan kan leda in honom i att främja goda relationer så vet jag inte vad som väntar. Det sista som jag kan göra för att skydda min syster är att hoppas att Sverige håller kvar i det lilla band som min far la ut. Och be att den relationen hjälper ifall att det värsta skulle inträffa. Jag älskar dig. Din syster, Katarina. Fucking helvete Katarina, det här är inte okej. Invasionen är här! Ta ner förbångaren! Bam, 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 bam! General Magnus som har fört oss i täten har övergivit oss på den blåvita flaggan. Men Karl, han har... Är bönderna redo? Ja. Är de samlade och redo för marsch? Ja. Har du meddelat deras fruar och barn? Ja. Va? Om att alla ska dö? Ingen ska dö för det. Vad ska du göra med Finland? Finland? Invasionen är här! Bam! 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 När farsan härjade, höjde skatterna och tvingade smålänningarna att kalla sig för svenskar, så reste smålänningarna arméer med, ja, vet du vad Magnus? Med just bönder! Ledarens huvud satte de upp på en påle som en varning till de andra upphovsmakarna. Vi tackar dig, hertig Magnus av Östergötland, för att du har samlat oss alla här. Nu kan vi äntligen få vår hem! Men jag, Karl, ska rädda dig! Åh, ha, ha, ha! Oh, oh, oh! Åh, här ska du få din rackare! Oh! Du, jag kan hjälpa dig. Ingen behöver veta någonting. Det ska inte bli krig. Skit dit då! Då är det ditt fel när Eriks huvud sätts upp på en påle. Hertig Magnus. Är bönderna mobiliserade? Är bönderna mobiliserade? Ja, ersäget. Strålande. Jag gratulerar, kronprins. Jag ska anförtro dig med den stora äran att arrangera mitt kungliga bröllop. Med Elisabeth. Ingen Sture. Ingen press. Allt ska ske i yttersta sekretess. Inga syskon. Omgående, är det förstått? Ja, ersäget. Stackars Magnus. Vem där? Incest brukar ligga i familjen. Hallå? Johan, Katarina, Erik, Elisabeth, Vanessa, Magnus, Cecilia. De menade nog inte... Beskåda den värdelösa kronprinsen som har åstadkommit just ingenting. Förrått båda sina bröder och är nu upphovsmakare till århundradets hungersnöd när bönderna blir inbjudna till det danska blodbadet. Det där är ju inte sant! Dessutom
är han ansvarig för kungens nedfall. Och allt detta började genom att han bjöd upp en simpel knäcksdotter till den pretentiösa... Det var ju Cecilia som... Skyll inte ifrån dig! Jag ville bara... Ville bara vadå? Besvikelse efter besvikelse. Hör du inte? Hertig Magnus av Östergötland, det står inför din sista chans. Snälla sluta! Det är bara du här. Landets öde är i dina veka händer. Så jävla sjuk jag! Som öl. Karl får inte bli kung. Det är min stormaktstid. Vadå? Korthuset faller kvar från minstingen. Syster Cecilia föreslår en ny reform med kvinnlig arvsrätt i en sån kaotisk tid. Nej, Johan. Johan är ute. Pappa var inte på tronen i 37 år för att han tog vad han ville ha. Han blev kvar där för att han visste hur man hade ett starkt förtroende. Låt Johan bygga sina allianser, städa upp och värna de allierade vi har. När jag är i Luxemburg, då får det vara vad du vill. Jag bryr mig inte. Deal, vi lämnar jorden till dig. Det är så underbart, det äntligen ska anordnas bröllop. Jag har några samtal och ringa, det kommer bli underbart. Woo! Bröllop! Magnus, vad är det som händer? Jag kan inte! Där är min favorit. Hertig. Konungen. Vem pratar du med? Ingen ers majestät. Idag, min kära bror, ska allt gå som planerat. Är ers majestät säker på att det är så bra idé att gifta sig med? Jag menar, är det inte lite... Snälla, säg ett missförstånd! Det finns inga misstag i min historia. Och om du ska vara en del av den förväntar jag mig att allt går som planerat idag! Jag antar att gratulationer är i sin ordning. Det behövde inte se ut så här. Men här är vi. Att du fortfarande vågar håna mig! Nej, det var bara... Jag kom bara att tänka på allt spektakel när du lurade ner Magnus i vallgraven samtidigt som den danska konungen var på besök i syfte om att stifta fred. Det var du som lurade honom att det fanns en jungfru i nöd. Jag är rätt säker på att det var din historia. Pappa skrek som var hes i flera dagar efteråt. Gormade att det var mitt fel om kriget kom. Jag fick nästan stryk om det inte vore för... Alltid sa du åt mig vad jag borde göra. Men nu har varken du eller pappa något att säga till om. Och här står du, ensam inför konsekvenserna av dina egna handlingar. Precis som jag vill ha det. Alltid ska han ha sista ordet. Var det Katarina du hade matchat med? Va? Nej, det är väl klart att jag... Var det Katarina du hade matchat med? Inte tänker du väl på allvar? Har ni sett Erik? Nej. Jag vet att det verkar otraditionellt, men det står en massa folk utanför dörren. Ja, jättebra. Ta hand om allt folk där ute. Bra, ta hand om dem. Ta hand om dem. De säger att Erik, att han ska gifta sig med... Vilka de? Är det sant? Är det sant? Ska han gifta sig? Är det sant? Det är väl klart att jag inte
någonting sånt. Jag menar, herregud Magnus, snälla. Det är sant! Mange mamma! Leaving me hanging, I see. Du ska inte vara här. Ska inte vara här? Jag ska visst vara här. Read them and weep, my friend! Vi välkomnar dig som hedersgäst till Erik den 14. Signerat hovet, kungligt sigill och allt! Du ska verkligen inte vara här. Oroa dig inte, lillen. Du kommer knappt att märka mig. Jag ska bara rigga. Ja, schysst, tack. Sen så kommer jag gå iväg till de andra. Vilka andra då? Försiktigt. Det är dyra grejer det där. Det ser lovande ut. Vad gör du här? Är det inte här vigseln ska vara? Jo, men... Är det något problem? Nej, det var du... Du är inte... Är det rätt klädd? Får jag ringa upp här eller? Vet du, det finns faktiskt en helt ny vinkel. Ja, följ med. Här borta, ja. Ah, schysst! Tack! Äntligen lite privilegier. Johan, fort! Innan väggrottan kommer tillbaka! Bespara mig dina spydiga kommentarer. Erik har helt tappat greppet! Jag trodde vad som hände med landet inte var mitt Han tänker problem. gifta sig med Karin! Jag tänker inte ställa upp hans skit! Du vet mycket väl på ett sånt äktenskap att sätta oss i position i Europa! Lämna mig i fred! General Magnus, jag har gjort som ni befallit. Va? Om inte du ställer dig upp på dina egna jävla ben, vem tror du Golotten faller på? Vad är Sture på klädkammaren? Vad gör de här? Jag vet inte, Inte kan vi missa en sån viktig dag. Vi välkomnar dig som hedersgäst till Erik den 14 och Karin Månsdotters bröllop. Karin! Vad fan har du gjort? Gode Vem mer har du bjudit in? Är det något på tok? Bara... Jag tittar inte på mig. Och nu undrar pressen, varför kan man jungfrun komma ut i bröllopsklänning? Vilken press! Jag hade varnat om inte Magnus skickat ut mig. Det skulle ske i yttersta sekretess! De verkar inte veta så mycket än så länge. Jag ska skicka ut hela bunten. Kontrollera ditt temperament. Fine! Låt oss få det överstökat. Fucking håll käften! Sitt ner! Vad väntar du på? Vi har samlats här idag för att förena Sverige med Sverige. Och vi fortsätter... Down. Sveriges top number one. Få till på det! Hej! Sture! Han har ju själva! Och om det inte är Johan, nu drar du förhastigade slutsatsen igen. Just i detta nu skapas skandalhistoria. Få tyst på den, sa jag! Genast i Schmeister. Vad väntar du på? Fader, du som äro i himmelen, låt oss helga och föreniga ditt namn i Vår detta... nya drottning blir kvinnan från folket. Den som inte erkänner sitt förräderi mot kronan väntar ett straff värre än döden! Och låt mig vara den första som rapporterar direkt från åklagaren. Såg inte jag dig med Sture alldeles nyss? Jo, han hade med sig kameror och allt. Och det var ju inte precis som att du visade honom vägen ut. Här, han tappade den här. Hallå? Hertig Magnus har sin oprovocerade invasion i fredstid utlys krig mot Danmark. Du, Ja. Jag hörde honom. Du! Alla ska dö, sa han. Erik, berätta, släpp honom! Nu är ordning på egentligen Erik över Sverige. Är ämbetet för kung? Inte kan jag vara den enda som funderar på hur Sverige sett ut om Sture satt på tronen. Så det var någon av er, men ingen av er fast... Vänta!
Nedräkning till sändning. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.